kära publik och välkomna till Lofis modeshow. Idag ska ni få se några häpnadsväckande klädsamheter. Nu befinner vi oss backstage med modellen Lofis. Hej allihopa, det är som är Lofis, det är som är modellen. Och om exakt 5 minuter börjar den efterlängtade modeshowen. Här kommer Lofis första kollektion och den görs till Coldplay Sticks You. Som en ära till Coldplay så kommer Lofis kylklädd. Varsågod Lofis! Hon har på sig väldigt kylklädda kläder. Som ni ser har hon en elga. Hon sitter nedböjd ut, men det är säkert en del av modet. Hon har på sig en väldigt fin mössa. Och skärpet är väldigt modinriktat. Hoppas ni ser ett eleganta vita bot längst ner. Och det är väldigt elegant röst. Mycket snygga rörelser till Fixio alltså av Coldplay. Oj, där var en riktig risare där. Och där lämnar Lofis oss för den här stunden och kommer snart tillbaka igen. Hoppas ni ser en fina steg. Förbered er nu på ett spektakulärt nakennummer av Lofis. Här kommer Lofis och hon har klänning. Oj, oj, oj. Och en vacker fjäder i håret. Hoppas ni ser den. Lägg märke till den vackra slipsen, kan Lofis sträcka fram den. Det är alltså ett enkelt skärp. Vilket märke är det Lofis? Vet inte. Vet inte. Hon är så bra. Och hon har klackskor. Hoppas det går. Oj, rumpan vickar. Och där tackar vi för Louis nakenfock. Och det här var alltså till låten Miss California. Och här kommer den brittiska skolflickan Lofis. Varsågod Lofis. Hon ser ut som en britt. Så spännande. Och hon har på sig en tröja. Vad är det för fotbollsspelare du har på dig? David Beckham! Oj då! Ser ni hennes ojämna flätor och hennes vackra vita skolväska. Hon har en kort kjol och fotbollsskor. Och här får vi några spektakulära steg alla Lofis. Och en trevlig sång i bakgrunden. Mycket, mycket bra! Och publiken står upp och jublar. Och det är Lofis också. Oj, nu trillar hon nästan på den här scenen och nu vandrar hon sakta men säkert tillbaka mot sin garderob. Woho, Lofis! Bra jobbat! Nu förflyttar vi oss några timmar tillbaka i tiden och den nyuppvaknade modellen Lofis har vaknat. Eller har hon vaknat? Vi får se. Nu hör jag lite snarkningar på avstånd och här kommer hon! Hon går i sömne! Lofis i sin morgonrock. Och nallen, vad heter nallen? Ja. Ja. Lofis vandrar ut med trötta steg. Undrar om hon har drömt om i natt. Oj, hon ser lite vinglig. Och håret är också väldigt spektakulärt sovet. Mycket följer Lofis in i skuggorna innan vi pausar. Reklam! Hej. Mitt hår är jättefint idag. Jag har använt taft. Kör det mycket bra. Ja. Nu är vi tillbaka från pausen och vi fortsätter med Lofis modeshow. Här kommer en fotbollsspelande Lofis. Hon dansar in eller springer hon. Det är svårt att se. Hon har på sig snygga fotbollsskor. Ett par stövlar. Nu gör hon armhävningar. Lofis alla slappar. Oj, en liten vissning. Ser nästan ut som Cristiano Ronaldo. Han flyr allihopa. Och ett par enkla sit-ups är väldigt populärt. På dansgolvet. Nej, förlåt. Scenen. Och nu gör hon upphopp. Jag har aldrig sett på maken till upphopp. Innan hon sparkar i mål. Och trillar. Nej, hon trillar inte. Nu blir hon glad. Det ser ut som Lofis har gjort mål. Och ni ser hennes vackra rumpa när den går inåt. Oj, oj, oj. Ja, jag säger bara, ingen kickar fotboll som hon. Lofis, Lofis. Här kommer nog ingen mindre än Shakira. Vi ska se här. Ja, Lofis som Shakira. Oj, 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 oj. Nu tänder vi till hemma i tv-sofforna. Oj, vad hon dansar. Hon har riktigt... Och titta magen. Oj, vad den snurrar. Och rumpan är ju magnifik. Och hon kör Shakira-dansen. Jajamensan. Oj, oj, oj. Och håret är typiskt spanskt. Hon ser ut som en liten spansk spanjor. Oj, oj, oj. Vilka danssteg hon får till med. Lofis på golvet. Har hon en spansk hälsning till och med? Vi ska se. Oj, lät den ju missa. Oj, oj, oj. Hör du hemma i tv-sofforna? Ni vandrar den spanska Shakira-Lofis ut ur bild.
ärade och trogna publik har det blivit dags för kvällens sista Lofis framträdande. Så, ta ett djupt andetag och knäpp på säkerhetsbältet, för nu ska ni få se kvällens final! Nu väntar vi med... Oj, nu kommer en riktig tuffing. Ja, jag är mållös. Det är Lofis. Och lite spektakulär danssteg. Oj, ser ni hur hon rör sig? Hon har alltså ett väldigt grått linne. En väldigt snygg keps. Och ja, ni ser själva hur cool Lofis är. Snygga skor har hon fått på sig. Och där hörde vi hennes makalösa sångröst. Är det Idol nästa för Lofis, tror jag. Och nu återvänder en stor applåd för Lofis! Och det var killarna! Wow! En otrolig makalös prestation av vår alldeles egen Lofis! Nu trodde ni säkert att detta var allt. Men icke, sa Nicke, jag har fått en intervju med vår egen Lofis. Hej Lofis! Hej hej! Hur känns det nu efter showen? Ja, det är helt underbart. Det är det, va? Ja. Vilket framträdande. Ja, och vilken publik! Ja. Det var inte riktigt det jag sa. Jag sa vilket framträdande är du mest nöjd med? Vilket jag tror det var Shakira. Shakira, jag var väldigt imponerad av det. Vad tycker, vilka kläder tycker du är snygga? Det har jag alltid velat fråga en människa, men jag har aldrig Det var nog Shakira där. Jag tycker du är väldigt snygg som du är nu. Ja, hiphop, det var det var. Jag tror jag sa ballett, men jag kommer inte ihåg. Är det någon hälsning du vill hälsa din underbara publik? Tack så mycket, Hebe! Ja, hon kör en liten typisk hälsning där. Vi vill tacka för oss, och nu är det reklam. Och följt av det kommer... ett extra nummer! Nej.